Oj, det blir bara tyst. Ja. Ja. Men som vi har varit inne på tidigare idag, så annandag juldagen till ära, när det är många julfirare som vänder hem, så blir det ju faktiskt, det kan bli ganska besvärligt ute på vägarna nu när vi har ett snöfallsområde som letar sig norrut över Svealand, södra Norrland. Och här har ju SMHI gått ut med en klass 1-varning då, från Värmland, Dalarna och vidare norrut här också upp över Jämtland och Västernorrland. Men det är skillnad på halka och halka och halka, har vi förstått. Just det. Vi har ju lite olika typer, både frost men framförallt då kanske ishalka och snöhalka som det är risk för nu då i närtid. Och blickar vi vidare nu, vi kan börja lite grann och titta på just snöhalkan då. För när snöflingorna bildas på några kilometers höjd kan de göra uppe i atmosfären, så beror det lite grann på hur det ser ut under molnen, om det är torrt eller fuktigt. När det är torrt så blir det oftast snöflingor som faller till marken. Då är det fuktigt, då beror det lite på om det blir regn eller snö. Om det faller först genom ett varmt lager här då, och sen genom ett kallt, så kan det faktiskt smälta och bli till regn. Men det skulle också kunna vara så att det faktiskt håller sig fortfarande som snöfall. Så det beror mycket på tiden som snöflingan faller genom atmosfären här. Och då, idag så är det ju mycket snöhalka som sagt som man varnas för. Även om det är en blöt form så blir det ganska snömoddigt och ganska besvärligt ute i trafiken av det också. Då. Och ishalkan? Ishalkan då istället. Är det varmt här uppe i atmosfären så kan det ju istället då bildas regndroppar uppe i molnen. Och när de faller ner vid marknära luften här, så kan det ju vara betydligt kallare luft om vi har en varmfront som drar in till exempel. Det som händer då är att det övergår inte till att bli snöflingor, utan det kan istället bli såna underkylda droppar. Vilket fryser till direkt på vägbanan. Och då får vi såna ishalka. Och det kan komma sådär omedelbart. Ja, ja, precis. Mm. Bra, vi fortsätter att följa era prognoser under dagen. Och ja, säger till dig där hemma som ska resa hem, ta det försiktigt. Mm.